Den sista dagen tillsammans. Kanske någonsin. Vad fint. Tycker du? Tack. Ja, det var jättefint. Tack. Vem handlar den om? Alltså, inget speciellt egentligen. Jag skrev den väl mest som längtan efter någon. Vad? Nej, det är ingenting. Men hur känns det för dig med liksom flytten och allting? Jag tycker det känns lite konstigt typ. Ja, jo. Det känns väldigt konstigt. Alltså, det gick så snabbt allting. Pappa fick liksom jobbet i mars och nu är det dags att flytta. Men ja, jag vet inte hur det kommer bli att börja college och allting. Nej. Alltså, det känns helt overkligt att jag ska plugga musik i USA. Liksom. Ja, det gick väldigt fort. Ja, verkligen. Alltså, det ska bli skitspännande och så. Men jag kommer sakna väldigt många saker här hemma. Mest dig. Ja, jag kommer sakna dig väldigt mycket också. Alltså, du verkar så nere. Jag känner mig hemsk.
Alltså, vi måste se snart igen. Alltså, du får komma och besöka. Eller så får jag komma hit. Ja, såklart. Du får inte dö för länge. Men nu får du ju möjlighet att träffa andra i alla fall. Du träffar ju alltid mig. Alltså även när du har planerat med andra så kommer jag där och du bara skiter i dina planer med de andra kompisarna liksom. Det är, nej, så ska det inte vara. Kanske borde börja träffa någon. Speciellt. Han är Patrik kanske? Eller? Han är väl nice? Nej, det är inte. Jaså? Nej, jag gillar ju att umgås med dig. Ibland känns det som att du är min partner. Ja, jo. Ibland är vi som ett gammalt gift par, typ. Just me. Ja. Jag kommer sakna dig så mycket. Jag kommer sakna dig också. Vi kommer ju höras av varje dag. Jag får ringa när du kommer fram. Det kommer vara det första jag gör. Fria? Ja? Jag älskar dig. Jag älskar dig också såklart.